Tjena på er. Nu är jag på Sturebadet och har lyssnat på Ola Lauritsson. Jag tänkte fråga honom lite. Jag har pratat en del om kost och sådär i bloggen. Och nu ska jag fråga GI-experten himself vad han tycker. Hej Ola! Tjena, tjena. Hör du? Jag har skrivit en hel del om det här med att LCHF är så himla poppis. Och där är det liksom fritt fram och fetta på hur mycket man vill. Bara man inte äter några kolhydrater. Och jag tycker personligen att det är lite skillnad på att äta animaliska fetter och vegetabiliska fetter. Vad tycker du om det här? LCHF-kosten är inte det som jag rekommenderar, utan jag föredrar en mer balanserad kost, GI-kost med ganska mycket protein, nyttiga fetter och en del kolhydrater av hög kvalitet. Mm. Och när det kommer till fetterna så rekommenderar jag i första hand fler omättade fetter från fet fisk och avokado och nötter och annat. Med det sagt så behöver man inte välja bort alla mättade fetter, man kan äta det också. Men förklara vilka vad är mättade fetter? Mättade fetter får vi kött och smör och grädde. Och när jag säger att en fördel till omättade fetter så blir det ändå så att vi äter ganska mycket mättade fetter, därför att det är den mesta maten som vi äter. Just det. Så jag bara tänker att man ska ha det i åtanke och försöka välja fet fisk och lite med olivolja ibland för att få den balansen på ett bättre sätt. Sen tycker jag också att äta upp mot 70% av dagsenergin från fett blir för mycket. Det saknas en del långtidsstudier. Själv är det inte något som passar mig. Jag tycker inte jag har något av det. Men alltså, det har ju visats att det finns ju alltså folk som... För det är ju så här, LCHF funkar ju. Det är ingen snack om saken. Om man nu vill gå ner i vikt så funkar det. Man blir mättare av att äta mycket fett och sådär. Men jag tror ju, alltså, det finns ju folk som är smala och går på LCHF och är jätteglada. Men inuti kroppen så har de samma liksom, problem som någon som lider av typ 2-diabetes ungefär. Käkar skitdåligt, liksom, äter jättemycket dåliga fetter. Alltså, du kloggar ju igen blodkärlen i min åsikt. Kan du hålla med om det eller? Så det är svårt att säga det. Man kan inte riktigt säga att du har lika säkert med att klaga igen blodkärlen. För det finns så många andra aspekter som påverkar det där. Ja. Det är inte riktigt vad jag rekommenderar inte LCHF. Men med allt det sagt så vet jag många som följer det och mår bra av det. Och vad jag brukar säga är att man måste ändå lyssna på kroppen någonstans. Ja. Som en vuxen frisk människa så har vi ju system i kroppen som signalerar om vi mår bra eller inte mår bra. Om vi har matthetssymptom, om vi är trötta eller om vi känner att vi får energi. Ja. Lär dig lyssna på kroppen. För en del personer kan LCHF säkert passa ganska bra. För många... Var inte så här diplomat. Nu, du är ju i princip, du är ju någon slags anti, alltså GI-metoden är ju lite, jag skulle säga någon slags anti-LCHF, det är det ju. Alltså du förespråkar ju att äta kolhydrater, men att det ska vara bra typ av kolhydrater. Ja. Och du har ju precis kommit ut med påläggsboken. Ja. Kan du inte berätta om... Just det, jag har ett samarbete med Leksand knäckebröd. Ja. Där vi har gjort massor med läckra knäckebrödsrecept. Bland annat knäckepizza ska jag säga. Just det. Jansson på knäcke, varm macka som jag gjort i mikron. Renskav och alla möjliga spännande recept. Och det är bara som en inspiration. Lite roligare liksom. Jag tycker det skulle vara kul att äta nyttiga kolhydrater, mycket fiber. Gjort på låg, men piffat till dem lite grann så det blir lite extra. Just det. En vanlig knäcke. Ja, men det var, jag har smakat dem och det var faktiskt mycket roligare än vad det brukar vara att äta vårt bröd. Ja, tack! Ha det bra, hej!